Nu kommer vi in på de vanliga uppgifterna som man kan säga med miniräknare. Och vi börjar med procent. Vi har ränta på ett sparkonto som höjdes från en månad med 3,45% till 3,65. Och vi ska bestämma höjningen i procentenheter. Höjningen i procentenheter, det är ju bara att ta skillnaden. 3,65% minus 3,45%. 0,20. Och inte procent utan procentenheter. Så man tar bara minus. På B, i procent. Då kan man ju göra på flera olika sätt. Jag gillar ju att använda förändringsfaktor. Så jag tar det nya. Det nya delat i det gamla. Det nya är 3,65. Det gamla är 3,45. Här får man ju om till decimalform om man vill eller ha kvar i procentform. Använder vi min räknare. 3,65 delat i 3,45. Och det här motsvarar ju alltså 105,8%. Och den delen som är över 100%, det är ökningen eller höjningen. Det betyder alltså plus 5,8%. Så där har vi svaret på första och där på andra.